Thank you.
Skåne Youth Concert Band, eller Psyko som vi för enkelheten ska kalla oss, såg dagens ljus för ganska precis ett år sedan, i september 2019 på Vellinge kulturskola. Sedan dess så försöker vi ses en lördag eller söndag i månaden ungefär för att repetera och träffas och umgås och i bästa fall till och med ha en konsert. Vår första sådana hände på Musikhögskolan i Malmö i januari 2020. Vi hade med oss studenter från högskolan som höll i stämrepetitioner med våra ungdomar. De satt med i orkestern under repetitionerna och även på konserten. Efter dess har vi haft 3 corona-inställda spelningar. Därför såg vi såklart fram emot att få träffa publiken igen, äntligen, här inne i Hässleholms kyrka tillsammans med Rickard Söderberg. Dessvärre håller pandemin fortfarande i sig och det är därför den här filmen finns att titta på. Hela orkestern är ett samarbete mellan Skånes olika kulturskolor och med stöd från Statens kulturråd. I dagsläget består orkestern av drygt 40 ungdomar från 12 olika kommuner. Åldersmässigt så spänner det ungefär från 14 år och uppåt. Anledningen till att vi träffas är såklart att vi alla älskar musik. Vi tycker om att spela tillsammans. Vi tycker om att utvecklas tillsammans. Så därför ska vi nu spela lite mer musik för er. Ni kommer få höra från Bizets opera Carmen tillsammans med Rickard Söderberg. Här kommer Habaneran i ett arrangemang av Leif Wangin. Du som människa är en blomma, du växer fri och du växer stark. Lita aldrig på löften tomma, nej, bryt din alldeles egna mark. Där du blommar så stolt på ängar, du hej av andra skugga kvävs och förför sig av makt och pengar. Sol, vind och vatten är allt som krävs. Så rak i ryggen och så stolt din färg. Och om du någonsin den haft, du vet att kärleken förflyttar berg. Och kvar på jorden du i blomsterplakten alltid klär. Och vet att livet blir som bäst när du kärlek är. Fall från blå, gul, orange och lila, när varje kronblad har på dig sats, kan du i en förvissning vila. Alla behövs och har sin plats. Först när människor bär varandra emot en framtid fylld av ljus, kan vi sluta varandra klandra och börja blomma på ängars sus. Du är, du är, du är, du är en människa med kraft, rak i ryggen och så stolt din färg. Och om du någonsin den haft, du vet att kärleken förflyttar berg. Och kvar på jorden du i blomsterprakten alltid klär. Och vet att livet blir som bäst när du kär. En av de underbara sakerna med att jobba med Skåne Youth Concert Band är att det blir så tydligt hur musik bryter gränser. För det spelar nämligen ingen roll om man precis har börjat spela sitt instrument eller om man är en lärare som har undervisat i 30 år och sitter med i bakgrunden.
Alla är lika viktiga och allas stämmor hörs. Och det är när man gör musik tillsammans som det blir som allra vackrast. Där ilskan tikar behövs en annan led. En där vi chansar och en där vi dansar. Längtan bränner likt en tango i mitt bröst. I en värld av mörka sinnen, av svarta minnen, där kan vi söka fred. Där kan vi andas och här kan vi blandas. Där kan vi tala med en öna röst. När vi står öga mot öga, pulsarna höga, då tanken flög. Väg åt i ditt svart mörden, pulsen leder min värld. Så gör ditt val och låt mig vara. Kärlek för Toreador, Toreador, Toreador.
Det är dags för vårt sista stycke. Oregon av Jakob Dahan. Ett stycke musik som tar oss med på en tågresa genom den amerikanska delstaten. Och ni får tänka er nybyggartiden. Järnvägen är skinande färsk och ångloket signalerar vår ankomst. Något som trombonsektionen inte kommer låta er missa. Men innan dess så vill jag tacka Hässleholms församling för att de har tagit emot oss så fint här. Om ni också har uppskattat att se den här filmen så kan ni visa er tacksamhet genom att med hjälp av det nummer som har synts då och då under filmens gång swisha lite pengar till ACT och Svenska kyrkans arbete med att förbättra världen. Men här kommer Oregon och så hoppas jag att vi ses på riktigt snart.